Hej allihopa, här kommer en kommentar på februariutfallet för inflationen. Som ni ser i den här första tabellen så kom egentligen alla olika typer av inflationsmått ut under Riksbankens prognoser. KPI, KPIF och KPIF ex energi kom alla ut en bra bit under Riksbankens prognoser. KPIF är ju Riksbankens målvariabel och den kom ut 0,4 under. Och tittar man på den underliggande inflationen, det är kanske den som är mest intressant i nuläget, så kom den ut 0,2 under. Sen kan man ju då kika lite grann, inte på de här traditionella måtten, utan man kan gå in och prata om hur det ser ut när man tittar på de tre senaste månaderna, alltså inflationen i närtid om man så vill. Den ligger faktiskt ännu lägre för båda de här måtten som Riksbanken tittar på, så att de är väldigt nära 2% nu. Och tittar man lite grann på liksom lite bredare bilden, detaljerna så här, vi kan ju egentligen bara jämföra med vad vi själva trodde, vår egen prognos, men där kan man ju se att det var sådana saker som mat, kläder, möbler och till viss del faktiskt även bilpriser som kom in under vad vi hade trott i alla fall. Och så hade vi lite uppsidesöverraskningar kanske, framförallt i de här komponenterna som har med rekreation och resande att göra. Jag tror möjligen att de kan komma ner lite grann nästa månad här istället, om nu inte påsken ställer till med lite överraskningar där istället. Men kontentan av det här är att inflationsbilden nu ser bättre ut än vad Riksbanken har räknat med. Vad ska man tro då om Riksbanken kommer om att sänka i maj eller kommer att sänka i juni? Det är det lite grann som diskuteras mellan de olika bankerna här. Vi håller väl kvar i vår bedömning att det snarare är juni som gäller. Dels därför att vi tror att under de kommande månaderna kommer kärninflationen faktiskt inte komma ner riktigt till de här 2%, utan det sker senare i sommar. Så det är ett argument tycker vi varför man skulle välja juni, som ju är ett stort möte. Maj är ju ett så kallat litet uppdateringsmöte, så jag kan inte riktigt se varför de skulle välja det. Men sen finns det ju andra aspekter, såsom att vi tror att ECB kommer att sänka sin styrränta då först i mitten på juni, och vi tror inte Riksbanken är direkt villiga att gå före ECB, för skulle de göra det så skulle det kunna leda till exempel att man får liksom en kronförsvagning och så vidare. Jag tror inte gärna Riksbanken vill riskera det, utan de vill se att inflationen kommer ner stabilt och sen är de beredda att ta det steget. Å andra sidan kan man ju säga, spelar det så stor roll om man sänker i maj eller juni? Vi tycker inte det. Men där har ni inramningen av det hela. Tack för mig.